Hörn! Kul eller komplicerat? Det får ni välja själv. Jag känner mig lite cornered i alla fall, men vi har en lösning. Kolla, vi har en sån där 10 cm. Nej, det var dåligt. 6 cm kanske. Som blev kvar här. Och då har vi förskurit en liten kortis här nu. Som vi ska lappa med. Så vi kommer lägga den så. Korsa lite alldeles för långt över den biten som redan sitter. Sen skär vi längs med. Plocka bort den lösa. Plocka bort den lösa. Och så kommer vi få ett skitsnyggt snitt här. Hoppas vi. Kolla. Så. Ja, Micke hittade in i hörnet, så jag ska försöka hitta ut ur det här hörnet. Och vi gör lite samma procedur här. Vi tar fabrikskanten på den här in i hörnet för att få det rakt och fint. Sen lämnar vi överlappet här ut från hörnet, så vi kan ta en kniv och skära längs med hela vägen ner och få ett perfekt avslut. Se hur det här går. Vem är det som är noggrann nu då? Jag vill inte få skäll. Gud, jag skäller väl aldrig. Det blir ju lika fint som första sidan här. Och nu har vi bara en liten remsa kvar där. Och det är samma teknik, fast spegelvänt helt enkelt. Alltså helst med vänsterhanden. Men det fixar väl du, älskling?